100 meter frisim. Bra iväg danskan, upp i ledning nu. Och ser vad hon går på här, Lasse. Hon vill ha en bra tid i semifinalen. Hon trycker redan från start. Riktigt, ja, det... riktigt hårt. Det här är... Oj, vad fort det går. Det ser ut som att det verkligen är full fart här. Och hur fort går det här? Det här är betydligt snabbare än vad Sara hade. Det är... Oj. Vad gör hon? 23.98. Hon vill simma en 50 på en bra tid här. Ja. Varför gör hon så? Ja, det där kan bli... Det kan kosta en final det där. Det här är väldigt överraskande. Pernille Blome var revanschsugen efter 50. Men vad gör hon? Hon faller tillbaka. Hon kommer väl kanske inte ens klara det här. Vad gör Pernille Blome? Bonnet vinner. Och Pernille Blome är sexa. Det räcker inte. På 54.71. Nej men... Jag har aldrig sett på maken. Vad är det som händer, alltså? Det var ett väldigt märkligt beslut de har tagit att vi ska försöka göra en bättre tid på 50.